Vi har fått tips om att pågå försäljning av narkotika därifrån till ungdomar. I kvällens program om polisens jakt på unga brottslingar. Vi tar med oss en in och sen kör vi husrannsakan. Och ett mord och en kyss som gått till historien. Det här är en klassisk svensk mordplats. Hammarby apotek. Och så följer vi med kustbevakningen på brottsplatsundersökning under ytan. Välkomna till veckans brott. Det är tisdagen den 28 februari på dagen 26 år sedan mordet på statsminister Olof Palme. Förra året på 25-årsdagen så uppmärksammade vi detta med ett temaprogram. Och då, Leif, då slog du fast att det var en konspiration som låg bakom mordet. Jag slog fast, ja. Det är min idé att det är det. För att med sådana som Palme, politiska personer, så brukar det vara så att de mördas av politiska skäl och att i bakgrunden så finns ofta en konspiration i deras närhet. Och vilka brukar ingå i den då? Ja, det klassiska är ju då folk med någon slags säkerhetsbakgrund, alltså poliser, militär och så vidare. Svenska? Svenska naturligtvis, för att vi ska inte överdriva Palmes internationella betydelse. Det kan finnas sådana inslag också naturligtvis, men gissningsvis hemifrån då. Så vem var det som mördade Palme? Ja, om jag visste det. Det är en 50 miljoners fråga, va? För att belöningen är ju 50 miljoner. Snart slutar vi polisen, då får jag dessutom ta emot pengarna. Så att jag avvaktar med det svaret. Men jag tror att det är de kretsarna vi kommer att hitta gärningsmännen. För jag tror nämligen att det är fler än en som har varit inblandade i det här. Och Palmeutredningen är en av världens största mordutredningar. Och att statsministern blir skjuten på öppen gata, det är lika svårt att förstå idag som då. Ja, det är mord på Sveavägen. 90 000. Hej då, vad gör jag för att taxi? Hej. Tunnelgatan vid Sveavägen. Ja. Är det en kille som har blivit skjuten? Det är Längström. Ja, Längström. För Expressen. Ja, hej. Du, är det något skottdrama i stan där med någon skott? Ja, de har skjutit en stackare här. Ett år har gått sedan 25-årsdagen av mordet på Olof Palme. En dag som fick stor uppmärksamhet. Vad har hänt sedan dess? Under väldigt kort tid fick vi in ungefär 300 uppgifter av olika slag till utredningen och tips till utredningen. Vi tillförde Palmegruppen rätt stora resurser för att kunna hantera de här tipsen då. Sen med facitanken, vad min kunskap är, så var det väl inget som har lett utredningen framåt att jag blev riktigt hetare utav de tipsen i alla fall. Men är det någon som jobbar med Palmeutredningen idag? Det är det. Vi har två medarbetare på heltid kan vi säga som sysslar med det här. Och det innebär allt från att vi får göra registerslag när vi tar förhörsåtgärder och annat för att bearbeta de här tipsen. Men samtliga tips bearbetas. Känns det meningsfullt att utreda det här mordet fortfarande? Vi har ett regeringsuppdrag och att hantera den här utredningen på mordet på statsminister Olof Palme. Det gör vi fullt ut. Och självklart är det så. Det är kanske svårt för att motivera medarbetarna att bedriva den här. Vi tar de här utredningsåtgärderna. Det har gått väldigt långt. Det är många människor som vi kontaktar ställer samma frågor till oss faktiskt. Håller ni på med det här fortfarande? Och har ni inte lagt ner det här? Men det har vi verkligen inte gjort. Utan vi vidtar de utredningsåtgärder som behövs. Hur går det med den här? Kommer han överleva? Nej. Nej. Olof Palme. Vad sa? Palme är det. Olof Palme. Ja, det är sant. Nej, är det sant? Ja, det är Birre här, vakthavande på hela. Säg hej. Ja, hej du. Hörde de säga att det är Palme som är skjuten? Jaha. Det blev total förvirring här. Är det verkligen Olof Palme som är skjuten? Ja. Varför går ni inte in och gör ett ordentligt omtag och tillsätter flera nya utredare? Det kan man undra. Det är tankar vi också har funderat över. Jag tror utredningsmaterialet är ofantligt stort. Den tidigare spaningschefen nämnde att för erfarna jurister som är duktiga att hantera den här typen av material eller poliser så skulle det ta för två personer ungefär 13 år att bara läsa igenom handlingarna. Så hur länge kommer ni fortsätta utreda tror du?
Ja, min personliga uppfattning, jag ser inget slut på det här. Ja, kort. Ja, det är Birre Engström igen. Hej. Hej. Hörru, det är Palme som är skjuten. Det är det. Och det är, han är mycket svårt skadad, kommer troligtvis inte att överleva sig i ambulansen. Så det är statsministern som är skjuten. Så det är bara så här. Ja. Så jävligt är det. Ja, Leif. Anders Wretling här. Han ser inget slut på palmutredningen. Nej. Gör du det? Ja, alltså den har, det är realiter som en polisiär utredning så avslutades den för ganska många år sedan. Ja, så när då? Och, ja, det har skett gradvis. Va? Att vad man gör idag är att då kommer in lite tips som man påpekar då, och om de inte är färdigbearbetade redan, vilket de är i 9 fall av 10, för det är då upprepningar av redan kända uppgifter. Så åker man och pratar med någon och sådär, och det är mycket defensiv modell. Den idé som jag lanserade för en tid sedan, det var ju att man skulle tillsätta lite fräscha ögon då, som gjorde ett omtag. Va? Och det där argumentet om att det tar 13 år att läsa materialet, det har för övrigt en utredning påpekat, så det är inget som polisen har kommit på själva. Det är ju för sig sant, men det behöver man ju inte göra, va? Det är ju nämligen så att i det där gigantiska materialet så är 99% åtminstone av det som ligger där har inte med saken att skaffa. Och gör man ett sånt här omtag, och där är ju inte palmutredningen unik, va? Om det är en stor utredning, så då begränsar man sig till själva händelsen, så börjar man där. Och för en van utredare att sätta sig in i ärendets basfakta, så pratar vi om en månad kanske. Mm-hmm. Så du menar alltså att det är inte för sent att lösa mordet? Jag vet faktiskt inte, men det är en del konstigheter där i början som jag nog väldigt gärna skulle vilja ha svar på. Som jag tror att åtminstone de kan man ju få svar på. Mm. Och vad det är för konstigheter kan jag tyvärr inte gå in på, för att det ligger i konstigheternas natur. Att sa jag det, så tror jag att det skulle försvåra kraftigt att få in de där svaren. Men det finns en del som är väldigt underligt i initialskedet av utredningen. Men du, polisen söker ju faktiskt en ny chef och medarbetare till Palmegruppen. De andra går i pension snart. Det kanske vore något för dig, det här? Nej, jag slutar nu. Det är bara en fråga om någon vecka, och jag kan formellt inte förfylla den funktionen. Och jag har inte ens något önskemål om att göra det, men jag tror att det vore angeläget om man nu ändå ska hålla på med det här. Va? För och det är ju som han säger, Wretling, att vi kommer inte ur det där. Va? Och då menar jag att om vi sitter ju där, och då ska vi se till att göra någonting ordentligt. Va? Något helt annat. Mm. Det är ju i ungdomsåren som flest personer begår brott. Mm. Är det här något du känner igen? Ja, det är klart. Man är ju piggast då. Och sedan kommer man hamnar i familjebildning. Mm. Och man får ett arbete. Och det där tar liksom över den där kriminella friheten som man kan ha i tonåren. Har du själv några ungdomssynder på ditt samvete? Ja, det är klart. Det har alla. Påstår om något annat så ljuger de. Eller också är det något allvarligt fel på dem. Men jag har inget märkvärdigt sådär. Inget sånt där av den typen som Thomas Quick hittade på och erkände att han tidigt skulle ha mördat människor. Utan vad hittade du på? Nej, det var det där vanliga som pojkar ägnar sig åt. Alltså att det är stölder, skadegörelse, de plankar in på idrottstillställningar, sånt där vanligt bus. Slagsmål naturligtvis, oftast med sådana som man kände. Mm. Så att hela den biten, och det har ju alla, det är en normal del av uppväxten. Mm. De flesta ungdomar begår brott bara under en begränsad tid, men det finns de som fortsätter. Och en av polisens alla uppgifter är ju att förebygga brott och drogmissbruk bland ungdomar. Och vi har följt med ungdomssektionen i Norrköping en dag på jobbet. Jag och Peter kommer åka i 42 62 10, Marcus Marie 52 40. Efterlysningslista, inte så mycket ungdomar. Just nu är vi inne i en insats eller där vi jobbar mycket mot narkotika då. Så vi kommer köra mot det ikväll. Efter tips som vi har fått in då på ungdomar som kan nyttja eller kan tänkas nyttja, som vi ska försöka träffa på under kvällen. Och ni har bilder här på det. Mm. Vi har ett häfte med kanske runt 25 ungdomar som vi kommer jobba mot idag. Mm.
Men vad är poängen med att ni går runt civilklädda? Ja, dels är det för att vi inte syns direkt kanske. Men när vi kommer och går som vi ska göra som uniformerade. Sen är det ju att många ungdomar känner igen oss i alla fall. Så poängen med det är att det känns tryggare för en ungdom att stå och prata med oss utan uniform. Någon vän till föräldern ser att de står och pratar med polisen. Många gånger har inte ungdomar gjort något kanske, utan vi är bara nyfikna och pratar med dem. Mm. Det är lättare att få kontakt med dem alltså? Ja, precis. Vad tycker de om er? Det är nog olika, men de flesta tror jag tycker det är bra om oss faktiskt. Vi försöker ju alltså vara en bra och trevlig polis mot dem och behandla dem korrekt. Så. Det går ju ut på lite också att vi ska vara kontaktsökande och söka upp ungdomar. Mm. Så behöver det inte alltid vara ungdomar som har haft med polis att göra, utan då ser vi vilka de är, vad de hänger med. Alltså det är ju massor med brott som vi jobbar mot. Alltså det kan ju vara misshandel eller personrån eller narkotikabrott. Eller vi jobbar ju med mopeder, trafikbrott ända ner där liksom. Vanligaste brotten bland ungdomar är väl egentligen kanske misshandel och skadegörelse och sådana saker. Snatterier. Ja. Det är där de börjar. Men nu har ni fokus just på droger? Ja. Under en period, en 6-veckors period, så inriktar vi oss ungefär 2 pass i veckan mot droger. Om jag jämför med ordningsenheten så är det mer ett minutoperativ verksamhet. Man kommer till ett ställe, man släcker branden, men man vet inte så mycket hur det går för dem sen. Här kan man följa dem hela vägen och följa upp vad som händer. Och man lägger tiden på ungdomarna för att det är så viktigt. Vad tänker ni om de ungdomarna som ni träffar då? Samhällets olycksbarn eller vad? Absolut inte. Det går framtid. Mm. Det går bra för dem. Jag vet mig själv också att man har varit ung. Det är en svår tid däremellan. En period i livet. Man riktigt inte vet vilket ben man ska stå på. Rätt viktigt vilken väg man väljer. Vad tänker du om att poliserna kom hit? Jag tycker det är jättebra faktiskt. Både för ungdomarna och för ledarna. Varför då? De kommer hit, kollar till hur det är. Man får träffa dem. Jag tycker de är jättetrevliga. En del kan ju, ja, som de säger, hata polisen. Men det är ju inte tycka om dem. Men jag vet inte varför. Men jag tycker de är jättebra. Det är special på åka. Ja, det är inte. Vad heter det? Nej, jag hur är det att vara ung i Norrköping? Det är både kul och jobbigt. Och vad är det som är jobbigt? Alltså nu innan man går ut skolan och så. Då tycker jag att jag har jobbat mycket med skolan. Med jobb och med... Alltså få rätt vänner. Rätt bekantskapskrets heter det. Mm. Alltså. Är det lätt att hamna bland fel vänner alltså? Alltså det kan vara där. Det har hänt mig att jag har hamnat i fel umgänge. Vad har hänt med dem nu då? Alltså den ena och den andra sitter ju på behandlingshem. De klarar inte av skolan. De orkar väl inte. Jag vet inte riktigt faktiskt. Det är inte så att jag pratar så mycket med dem nu. Är det här ni brukar hamna? Ja, det här är någon stammishaket. Det är det? Ja. Kebabsallad blir det idag. Vad har ni varit med om då? Vi har mest varit på stan faktiskt och pratat med olika ungdomsgrupperingar. Mm. I city. Det är mycket det ert jobb handlar om. Att vara och prata och skapa kontakt med ungdomar. Absolut. Man får lite känslan av att ni är också fältassistenter. Ja, tyvärr har vi inga fältassistenter i Norrköping. Så ibland så agerar vi nog lite fältare också. Ni har egentligen ett bredare uppdrag än att bara vara polis. Absolut. Kan bli hur engagerad som helst egentligen i familjer och... Man måste ju sätta stopp någonstans, men i princip så ska man kunna hjälpa dygnet runt.
Det är ju ett visst problem. Alltså, vissa blir för engagerade här uppe. Att de blir kontaktpersoner även på sin fritid. Om inte vi gör något bättre för oss, de här kostar 1500 ungefär. Ja. Det blir stöld om man tar en sån. Ja, men vi har inte varit... Nej, jag tror det är säkert. Absolut. Du har inte brutit benet, du bara schysst och håller, håller kryckorna. Vad är det för killar? Är ni från stan? Nej, vi går på riksfotbollsgymnasiet. Har du gjort det illa på träningen? Ja, badben och avställning. Vi åker, Peter. Ja. Ta det försiktigt, grabbar. Då. Ställ den där på ett lämpligt ställe. Ja, kommer du direkt? Det var lite stökigt. Nu har man sett i en av lägenheterna så det rör sig. Det finns personer där. Vi har fått tips om att det pågår försäljning av narkotika därifrån till ungdomar. Så det blev lite stökigt, men några av dem har träffat på där. Så vi är på väg dit? Ja. De kan inte säga så mycket heller när de är upptagna. De sa bara att de behövde hjälp där. Ja. Ja, grabbar. Vem är det som röker här? Eller? Är det dina? Stinker Mariana nu. Jag ursäkta bara. Vi har inte känt igenom din jacka också. Ja, just det. Kolla den här. Polisens ungdomssektion, Magnus. Hej. Precis började jag köra iväg folk från lägenheten. Vad är det här? Teaser den. Åh, jävlar. Ja, men vi löser det här. Vi tar med oss en in och sen kör vi husrannsakan, jag och Peter. Vad är det för tabletter? Ja, det känner jag inte ens igen. Nej. Vad händer där uppe? De har blivit medtagna nu ett par stycken på ringa narkotikabrott i eget bruk. Ja. Vi kommer göra en husrannsakan där uppe. Ja. Jag hittade lite attiraljer och sånt där, bara som man såg direkt på bordet när vi kom in. Vad är det ni har hittat där uppe då? Lite tabletter. En av grabbarna hade en sån här el-teaser på sig nu. Det är ju egentligen för att oskadliggöra någon. Ja. Så vet jag inte vad det är för styrka på den då, men det hade han i jackfickan. Och killarna, de två som är kvar där uppe nu, vad gör ni med dem? Det jag vet nu är att en av dem kommer få följa med. De håller på att prata med den andra killen för att se om de kan bygga upp någon skälig misstanke på att han är drogpåverkad. Då kommer han också få komma in och lämna urinprov. Vad tycker du om jobbet? Jag älskar mitt jobb. Jag älskar att gå till jobbet varje dag. Varför då? Nej, jag tycker det ger mig så mycket. Man kan följa upp ungdomarna och hur de mår och tänker. Och man får en inblick hit och man kan följa upp dem så att säga. Har du exempel på det att ni verkligen har fått ungdomar att liksom bryta det här mönstret? Jo, men det har jag. Alltså det finns folk som kommer fram och säger att och tackar nästan att man låg på dem när de var yngre. Och att det var det som gjorde att de slutade med kriminalitet. Niklas Långström, du är psykiatriprofessor och du är forskningsledare inom kriminalvården. Välkommen hit. Tack för det. Jag måste ändå först fråga dig, Leif. Mm. Hur viktigt är polisens arbete riktat mot ungdomar? Ja, det är inte oviktigt, det är det inte. Men vi ska ju veta att det är ju en marginell andel av ungdomarna som man jobbar med. Då. Så måste det ju vara, för att 9 av 10 är ju totalt problemfria i den här polisiära meningen. Så att, men den delen av arbetet mot den där marginalen, det är mycket viktigt. Men här jobbar de mycket för att skapa relationer och det är förebyggande. Ja, de gjorde ju ett klart vettigt intryck, de där personerna. Men är det här polisarbete? Ja, det tycker jag nog definitivt. Alltså bland annat så är det ju A och O i allt sånt här arbete att man skaffar sig personkännedom. Och det kan man ju få på det här viset. Eller det är enda sättet att få det. Va? Mm. Och det är väldigt nödvändigt att ha med sig. Va? Men vilka ungdomar är det då som blir kriminella?
Ja, det är viktigt att komma ihåg att som också antyddes tidigare här i programmet, det är ju att enstaka kriminella handlingar, det gör de flesta i tonåren under en ganska begränsad tid. Det är liksom legitimationsförfalskningar, det är olovlig körning, det är snatterier och sådana saker. Det finns bra sådana forskningsdata också från Sverige. Men de allra flesta av dem kan ju sluta därför att de liksom, nej men det här är en övergående fas i livet. Man utbildning och arbete och sådana saker tar över. Men det vi då pratar om egentligen, det är ju de som är mer varaktiga i sin kriminalitet, och de börjar i regel mycket tidigare. När då? De kan börja i sena barnaåren så att säga, dagis 5, 6, 7 år, men man kan brukar kunna se när de har börjat på lågstadiet 7, 8, 9 år. Och vilka är riskfaktorerna då? Då är det ju också så att kriminalitet är ju ingen sjukdom utan det är ett beteende, och det betyder också att det är olika vägar in i det. Men det man nästan alltid ser det är att det finns sårbarheter hos de familjer som de här barnen växer upp i. Föräldrarna har av olika skäl inte ork eller energi till att vara gränssättande. Men det är också viktigt att komma ihåg att det också finns en hel del riskfaktorer hos barnen själva. Ofta finns det lättväckt aggressivitet, att man helt enkelt blir mer förbannad än andra ungar på provokation eller upplevd provokation. Och man kan också vara mer impulsiv, och liksom det är kortare väg mellan tanken och provokationen. Så det är alltså arv då, inte miljö? Alltså det är svårt att just dela upp det som jag beskrev nu i arv och miljö, men det vi vet från forskning är att sårbarheten är i ganska stor utsträckning ärftligt betingad. Det vill säga det finns personlighetsdrag som ökar sannolikheten för att man ska hamna i kriminalitet. Men det är klart att man ärver ju inga kriminella, vi pratar inte om några kriminella gener på så sätt, utan vi pratar om en sårbarhet. Vad är det för brott då, som ungdomar begår? Nej. Som just nämnde så är det ju mer bagatellartad i historien. Sen finns det ju ett lite tyngre inslag i den här marginalen av sådana som så småningom kommer att bli det vi kallar för yrkeskriminella. Då. Där finns ju våldsbrott ganska tidigt. Och så. Men mest så handlar det ju om stölder, skadegörelse och olika sätt att göra livet mer spännande och intressant utifrån ens förutsättningar. Vi får inte glömma bort det där. Problemet med sådana där som Niklas och mig är att vi är så jävla tokiga och väletablerade. Men det finns alltså ett ansenligt spänningsmoment i det här. Alltså för många ungdomar är det så, speciellt i deras situation, att det är det här som gör livet meningsfullt. Och den biten måste vi gripa också. Finns det någon kritisk punkt då en ungdom går från att begå enstaka brott till att faktiskt få en kriminell livsstil? Alltså, ofta så är det så att man i efterhand tycker sig komma ihåg att det var när min farsa dog eller när jag tog min första drog av en viss typ eller sånt där. Men ofta så är det mer processer som man går in i och går ur utifrån det här med att det finns lustmoment i det och att man börjar hänga med vissa kompisar. Så att jag tror att det i efterhand mer kan vara så att man gärna vill man hänger upp sitt liv och sin historia på enskilda händelser. Mm. Men så himla vanligt är inte det, utan det vanliga är att har man utvecklat en kriminell livsstil så har det inte bara varit över en natt, utan då är det så att det har funnits ett antal saker som har samverkat över tid. Mm. Ja, det är en inskolning precis som allt annat som påverkar ens liv mer långsiktigt. Mm. Ja. Ja. Och den inskolningen har alla de här grova brottslingarna som sitter på fängelse idag varit med om? En del debuterar sent, det finns undantag också. Va? Och då kan det ha hänt något dramatiskt i deras liv. De kan ha plötsligt hamnat i missbruk och sen som automatik så hamnar de då i viss typ av kriminalitet för att försörja sitt missbruk och sådär. Men det vanliga är inte det, va? Det är ett undantag och inte en regel. Mm. Men vi ska vara klara över att alla de här teorierna som vi sitter och pratar om, då förklarar egentligen ganska lite av det här som vi kallar för kriminellt beteende. Va? Det är en väldigt stor individuell variation. Va? Och det som slår en är att det är ingen konst att hitta individer som rimligtvis utifrån våra teorier borde ha blivit jättekriminella, men som ändå envisas med att det inte blir det. Va? Majoriteten blir inte det, va? Mm. Utan det är en liten marginal som blir. Mm. Ungdomar mellan 15 och 17 år som begår grova brott som till exempel rån, misshandel, narkotikabrott, de döms till sluten ungdomsvård och inte till fängelse. Och ungdomar som begår mindre grova brott, de kan tvångsomhändertas av socialtjänsten och placeras på till exempel ett ungdomshem. Och Niklas Långström, du har varit läkare på Bärby ungdomshem utanför Uppsala och du har tagit med oss dit för att visa hur det ser ut. Ja, det är en avdelning för ungdomar som antingen har blivit placerade här av socialtjänst eller har blivit dömda för grova brott.
Jag tycker så här, nu är det, det ser ju rätt öppet ut och det är liksom vanliga fönster och en ganska liksom hyfsat hemtrevlig miljö så att säga. Kommer ungdomarna tillbaks hit eller drar de härifrån eller vill de vara här helt enkelt? Ja, de kommer oftast tillbaka. Vi har inte så många som avviker. Man kan väl säga att allting går som i en kedja. När man först kommer hit, då kanske man börjar åka ut tillsammans med personal. Mm. Under tiden som man deltar i sin behandling och jobbar på och man får förtroende så kanske man får testa på att åka ut själv. Och då har man med sig ett litet kontrakt om tider som gäller. Så här ser då ett ungdomsrum ut här. Man har en säng, skrivbord, garderob. Och eget badrum, då, toa och dusch. Och lite så här institutionsmiljö förstås, tänker jag, för de som inte har sett sådana här rum tidigare. Mm. Varför är det, ser det alltid så tråkigt ut? Är det av säkerhetsskäl eller? Fast vägg, fasta sängar och sånt där? Eller? Ja, det är framförallt säkerhetsskäl och det är även så att vissa saker måste vara brandskyddsklassade. I en låst miljö så är ju en brand till exempel en katastrof. Då måste vi ha så bra klassning på möblerna som möjligt. Det här är en del av vår skolverksamhet då. Och vi har ju lite äldre killar, så vi har ju gymnasieprogram. Mm. Och då är det här en del av fordons- och teknikprogrammet. Generellt kan man ju säga att alla ungdomar som kommer hit har ofta lite svårt att sitta still och koncentrera sig. Ja. Så att de praktiska ämnena är väldigt populära, där man får liksom röra på sig. Det är fordonsteknik, bild, musik. Det låter ju lite grann som att man riskerar glömma bort att det här är killar som många gånger har gjort väldigt allvarliga brott och som riskerar bli framtidens allvarliga kriminella. Alltså liksom, blir det inte för mesigt? Mesigt om man tittar på hur de har det och den strukturen som finns, att de är inlåsta vissa tider, de får inte gå hur de vill, man måste öppna dörren, så är det ett rätt kraftigt frihetsberövande, även om det på ytan så kan se rätt tuttinuttigt ut. Det ser ju rätt idylliskt ut här, tycker jag. Ja. Men det är som du säger, det är lätt att bli lite förförd och man får bra relation, man tycker de är trevliga och funderar, kan de verkligen ha gjort så här hemska saker? Så ibland så kan det vara viktigt att man kanske lyfter fram en gammal förundersökning och går igenom. Mm. Och det är ju så när vi gör riskbedömningar, vi uppvärderar dem. Då tittar man igen på vad har de gjort och hur ser det ut och vilka riskfaktorer finns fortfarande kvar. Ni gör alltså bedömningar av risken för att ungdomarna ska skada sig själva eller andra. Är det så det funkar? Ja. Och det är alltså akuta risker, alltså som uppdateras 3 gånger varje dag. Känns det som att det här ger struktur och ordning till det ni ska göra, eller är det mest pappersjobb? Nej, det är absolut nödvändigt att all personal känner till vad som har hänt under dagen. Om en ungdom har fått ett dåligt besked eller om man mår dåligt. Det kanske har hänt något i en terapisession som de är upprörda över. Så det är väldigt viktigt att all personal är medveten om vad som händer så att vi alla kan bemöta honom på ett bra sätt med den kunskapen i bakhuvudet. Vi har otroligt mycket mer personal anställda jämfört med kriminalvården. Och det beror ju på att det finns en ambition och en tanke med att vi ska jobba med de bekymmer som finns som har gjort att de har hamnat hos oss. Och det bygger ju på att man behöver bygga relationer, det behöver vara personaltätt. Det är inte så att man bara ska vara en viss tid inlåst och att det är det som är själva straffet, utan att den ska fyllas med någonting som fyller deras behov som gör att de kommer ut och begår mindre kriminalitet framöver. Ja, Leif, kriminella ungdomar, de sitter tillsammans på den här typen av ungdomshem. Hur vettigt är det? Ja, det är kanske inte så vettigt, men det är ofta så här, när man gör sånt där så gör man en avvägning mellan vad som är byråkratiskt hanterbart och vad som kanske vore optimalt lämpligt. Va? Hade man resurser och möjlighet kanske man skulle skapa enskilda sociala transplantat för de här individerna. Va? Det är möjligt att det vore mycket bättre, det vet vi inte. Det faller på kostnadsaspekten och svårigheten att genomföra det rent praktiskt. För faktum är ju att återfallsfrekvensen är väldigt hög för de ungdomar som har suttit på sluten ungdomsvård. 70% har dömts för något annat brott inom ett år. Inom 3 år, ska jag säga. Ja. Enstaka tonårstidsbegränsade kriminella handlingar begår tonåringar
Men det är ju inte de vi pratar om här, utan det är ju de som har gått en ganska lång bit in i det här. Och det är, på samma sätt som det är en process in så kommer det också vara en process ur. Så risken för att de ska återfalla igen är hög. Och det är också, Varför är det så då? Det är för att de har många av de här riskfaktorerna som, och attityderna, nätverken. De har känt liksom La Dolce Vita, de har känt att det finns fördelar med den här livsstilen också. Och inte haft möjlighet att lätt sluta. Och rehabiliteringen fungerar då inte alltså? Ja, man kan ju säga också att det framförallt så handlar det om att inte ha orealistiska förväntningar. Nolltolerans till exempel, som man pratar mycket om, är inte rimligt när det gäller det här. Utan det kanske snarare handlar om att sänka en återfallsfrekvens från 70 till 60 eller 55%. Och att det är ett mer realistiskt mål med tanke på att det här är tungt belastade ungdomar. Mm. Jag instämmer. Ja, men då tänker man att målet måste vara att ungdomar inte hamnar här då på ungdomshemmen. Men det finns en stor poäng i att hela tiden försöka. Va? Ja. Att man inte kastar det här och säger att antingen ska vi fixa alla. Och är det då 70 som vi inte fixar så struntar vi. Det går alltså inte. Utan man måste jobba. Vi har vår marginal också. Va? Och att så fort man upphör att försöka då... Om man ser till kanske att garantera 100% i återfall så småningom. Borde man satsa mer på förebyggande arbete? Jag vet faktiskt. Vad kostar det då annars ett kriminellt liv? Ja, det är dyrt. Riktigt dyrt alltså. Och då har vi direkta kostnader som de här individerna vållar. Brottsoffren i omgivningen och samhället som kan ligga på, för en enskild individ på miljonen eller mer per år. Va? Och sen har vi en obefintlig intäkt i form av eget arbete och skatter och sådana där saker. Så det är kolossalt dyrt. Så att en enda person kan betala, kan man återföra till ett normalt liv en enda person så kan man betala en hel institution på det viset faktiskt. Mm. Ja, vad finns det för metoder att verkligen försöka förhindra att de här personerna nu i riskzonen utvecklar ett kriminellt liv? Ja, det är ju komplext förstås. Men det är viktigt att göra rätt saker, att inte göra fel saker. För det finns en del saker som är populära ute i samhället som handlar om det här med mer eller mindre att ta folk i örat och skrämma dem och köra med hårda tag och visa dem bilder på våldsbrottsutsatta personer. Och sånt där. Så skrämseltaktik fungerar inte. Utan det knepiga är att man behöver hitta för det första en motivation och en relation, men också då jobba med vad är det som driver din kriminalitet. Ta reda på vilka riskfaktorer personen har och försöka jobba med det. Vad finns det för alternativa sätt att bli respekterad? Vad finns det för alternativa sätt att uttrycka sin aggressivitet när man inte tycker att man blir förstådd än att slå folk på käften? Och det här gör man inte över en natt. Det här är också processer ut ur problematiken. Mm. På 80-talet så skickade man ungdomar på värstingresor till Medelhavet. Mm. Ja, det finns ju inget behandlingsinnehåll i det som egentligen kan förväntas ha någon effekt. Utan det var väl då snarare de här smittoeffekterna som vi brukar prata om. Ungdomarna fick hänga tillsammans ett antal veckor på en båt. Och dessutom så är det ju också så att det sticker i ögonen på samhället för övrigt. Va? Så att man måste ju också komma ihåg att när ungdomar placeras på ungdomshem så är det en avvägning mellan vårdbehov om man säger så. Men också att samhället just ställer krav på att missköter man sig för mycket, då måste man på något sätt fånga upp det där, bromsa upp det och sätta gränser. Mm. Och det där är en svår balans som jag tycker är knepigt varje dag i ungdomsvården. Mm. Plus att de här båtarna fungerar ju som någon slags isoleringscell. Va? Mm. Och det, om man ska vara cynisk så fanns nog den tanken med någonstans att är de ute och skvalpar i Karibien så kan de i vart fall inte hålla på och jävlas på stan i Sverige. Va? Svårt att rymma. Ja, det är knepigt att rymma. Mm. Ja. Tack så mycket Niklas Långström för att du kom hit. När man går igenom gamla klassiska fall från 1900-talet så kan man inte gå förbi Hammarbymordet för snart 100 år sedan. Och platsen där mordet ägde rum finns fortfarande kvar och Leif har åkt dit. Händelserna i Trävillan i Hammarby har gått till historien inte bara som ett av de mest omdiskuterade mordfallen. Det har lika mycket handlat om själva rättsprocessen där myndigheterna var mycket nära att begå ett justitiemord utan motstycke. Och ur fallet föddes också ett uttryck som lever kvar i svenska språket. Ja, det här är en klassisk svensk mordplats. Hammarby apotek, ett 100 år snart gammalt ärende från måndagen den 1 december 1913. På nedervåningen så hade man apotek och på övervåningen så bodde apotekaren tillsammans med sin hustru som för övrigt var den första
kvinnliga farmaceuten här i landet med examen. Och så har hon 5 barn. Och sen har de en sån här jungfru som det heter, eller hembiträde som det kommer att heta senare. Den 50-årige Johan Erik Hallbergsson har arbetat som apotekare hela sitt yrkesverksamma liv. Den här måndagskvällen håller han som vanligt på att ordna med de recept och mediciner som ska expedieras nästa dag. Gärningsmannen har gömt sig där i gången till vänster. Och utanför där så ligger ett litet väntrum. Så när apotekaren kommer här så blir han överfallen av den här gärningsmannen som då har en pistol som han hotar honom med. Och så börjar de brottas. Och gärningsmannen tappar sin pistol. Den kommer att bli kvar på brottsplatsen. Men istället sliter han upp en kniv och hugger apotekaren i bröstet med den. Och apotekaren han då lyckas fly upp i trappen här till sin bostad och så barrikaderar man dörren. Apotekaren har träffats av ett knivhugg som trängt in i hans hjärta och hembiträdet Ebba beordras att hämta hjälp. Vätskrämd tar hon sig ner för trappan där hon omedelbart blir attackerad av den okände mannen. Ebba får ta emot ett 10-tal knivhugg innan hon lyckas slita sig loss och rusa över till närmaste granne för att be om hjälp. Hon överlever medan läget är mycket kritiskt för apotekaren. Gärningsmannen har så här dags avvikit från platsen. Och landsfiskalen här, han bor här i närheten och han heter Hasselhun. Hasselhun är borta på kalas, han sitter och spelar bridge. Men han avbryter bridge-spelandet och ber sig hit. Och sen så går han runt och skrotar lite. Apotekaren är numera avliden. Så att Hasselhun, han inser här att nu har han en mordutredning som väntar. Och sen så släpper man på en spårhund härifrån som faktiskt spårar västerut. Det slutar vid ett närbeläget torp någon kilometer bort här. Det heter T-torpet. Där upphör spåren, men man gör ingenting vidare åt det. Man knackar aldrig på i det här T-torpet. Utan man konstaterar att hunden ska dit tydligen och sen så är man nöjd med det. Hasselhun har återvänt till det avbrutna bridge-spelet och återupptar det och avslutar kvällen med supé. Och han har tyvärr glömt att säkra brottsplatsen. Han har inte låst den så att det är ett 20-tal personer här som besöker den under kvällen och traskar runt där ner och i stort sett förstör alla tänkbara spår som kan ha funnits där. Några dagar senare får Hasselhun rapport om 2 mystiska personer som uppehållit sig i området kring apoteket den 1 december. Därefter har de båda tagit sig en bit norrut och där greps de. Det visar sig att de båda är italienska vagabonder, Biagio Valente och Giuseppe Giaconelli. Man har fått en beskrivning på gärningsmannen. Det är då pigan som har gett den. Hon talar om en man som är ungefär 30 år gammal, cirka 165 cm lång. Han är mörk med spänsligt ansikte och stirrande blick. Mjuk brun hatt och mycket dåliga skor. Och Hasselhun blir då övertygad om att det här signalementet stämmer på den här yngre förmågan. Valente är mycket tillmötesgående. Han är nämligen efterbliven som han sa på den här tiden. Han är som ett barn så att han berättar och står i och erkänner och har så. Medan Giaconelli, den äldre, då, han skriker som en stucken gris och förnekar att han har någonting med det här att göra. Men landsfiskal Hasselhun är fullkomligt övertygad om italienarnas skuld och vägrar lyssna på de röster inom utredningen som upplever att det är något som inte stämmer. Till våren nu så är det dags för rättegång och de får var sin försvarare de här. Men Valente får en tidigare häradshövding som heter Axel Karlsson. Karlsson han genomför en mängd egna undersökningar. Han kommer ganska snabbt fram till att både Valente och Giaconelli har det som man kallar för alibi. Att de vid tidpunkten för brottet skulle ha befunnit sig på annan plats. Nämligen i Karbylund här ett par mil norrut uppe i Uppland.
Och där är det till och med så lyckat så att de har sovit över i ett uthus som tillhör fjärdingsmannen där. Det hela slutar med att de här båda blir frikända. Och Valentes mamma, hon blir ju väldigt glad. Hon ska då kyssa domarens hand. Och då säger domaren de här berömda orden som har avsatt spår i vårt svenska språk. Kyss inte mig, kyss Karlsson, det vill säga Valentes försvarsadvokat. Vem har gjort det egentligen då? Ja, det blir aldrig riktigt utrett faktiskt. Hasselhun, han har tappat sugen. Den här hunden som har spårat gärningsmannens flyktväg ska det väl vara fram till det så kallade T-torpet. Där man av oklara skäl aldrig har gått in. Det visar sig att i det här T-torpet så bor en lokal stolle som heter Arnberg. Han är känd för att kuta runt på byn och skrämma folk genom att försöka härma en katt och sådär. Han tror bland annat att man hela tiden håller på och försöker förgifta honom. Så att han är verkligen ingen dålig aspirant på ett gärningsmannaskap. Det här är en lokal förmåga som har gjort eller någon som bara haft vägarna förbi. Va? Det som talar till Arnbergs fördel är möjligen det att det finns ingenting som tyder på att vare sig apotekaren eller hembiträdet skulle ha känt igen honom. Och 14 år efter den här gärningen så avlider Arnberg. Så att det slutar med ett frikännande av Valente och Jaconelli. Det slutar med ett bidrag till vårt svenska språk, Kyss Karlsson. Ett uttryck för en positiv överraskning kan man säga. Och det slutar med ett misslyckande för landsfiskalen Hasselhun. Mm. Ja, kyss Karlsson. Är det ett uttryck du brukar använda? Nej, faktiskt inte. Men det är en tragisk historia med ett, vad ska vi säga, lyckligt slut. Va? Ja. Sådana där som Hasselhun dras vi fortfarande med tyvärr. Va? De tycks leva ett evigt liv. Mm. Varje tid har sina Hasselhun. Mm. Som inte har möjlighet att se brett. Utan ja, brett. De verkar knappt ha ledsyn överhuvudtaget. Va? Mm. Och just det där att han avslutar kvällen med att återvända till sitt bridgeparti och sen äta en rejäl vickning innan han somnar in. Det tycker jag det är inte bra. Det är inte bra. Du, förra veckan så var ju rikspolischefen här. Vi pressade honom lite grann på varför polisen löser så få miljonbrott. Idag gör han ett utspel i Dagens Nyheter och säger att det finns fler uppgifter som polisen inte borde syssla med. Och istället fokusera då på att lösa brott. Ja, just det. Han vill renodla kärnverksamheten. Det är en gammal tanke. Han vill ta bort det där med att polisen ska hålla på med pass och vanvårdade djur och ansvar för fylleceller och hittegods och tillståndsgivning i största allmänhet och tillsyn av hotell och pensionat och transporter. Va? Det är väldigt mycket transporter och kriminalvården. Det är en lång lista här. Håller du med om? Ja, verkligen. Och om jag då ska säga något så jag har tjatat om det länge och många tider. Det är inte Bengt Svensson. Det är utomordentligt bra förslag. Nödvändigt förslag. Men tidigare har det alltid fallit på att polisfacket har sagt att nej, det här ska vi ha kvar. Va? Argumentationen blir så småningom ganska konstigt. Man säger så här att om vi inte hade det här så skulle vi inte ha någonstans att placera såna här poliser som inte duger till att användas inom kärnverksamheten. Och det kan man ju tycka att det kanske inte är riktigt så där sakrelaterat som argument. Men nu har ju facket då på senare året har de ju drabbats av en viss tillnyktring. Alltså polisfacket är, så vitt jag fattar, så stöder de det här. Och det är ju hög tid va, att vi rensa bort allt. Det tar en kolossal massa resurser det här. Men vill du till och med lägga till något mer här på listan? Ja, det finns massor. Inte just nu kanske, men nu sitter man och går igenom punkt för punkt uppe på styrelsen vad vi med fördel kan göra oss av med. Så att det var ett besked i grevens tid. Men vem ska göra det istället då kan man ju undra? Ja, det finns ju många som kan göra det här naturligtvis. Och om vi tar med det här med pass, det finns ju inget hinder mot att lägga ut det på privata intressenter om man så vill. Och sen kan man ha någon spärregel så visar det sig att de inte ska ha ett pass av olika skäl så går det in med automatik och sånt där. Det ansvarig för fylleceller verkar ju naturligt vara en social, möjligtvis kriminalvårdsfråga.
transporterna för kriminalvården kan de med fördel sköta själva. Mm. Till sina hotell och pensionat, det kanske är en kommunal fråga för de som ger dem tillstånd att driva dem. Något som är aktuellt nu är ju också att inspektera istappar, är ju något som polisen får göra. Ja visst, och de är inte ägnade åt sånt, de ska inte hålla på med det. Va? Mm. Men du, bara för att man skulle ta bort de här uppgifterna, betyder det att polisen skulle lösa fler brott? Ja, men det betyder att vi får ju fler poliser då, som kan tänkas lösa fler brott på sikt. Ja. Så att, någonstans måste man ju börja också. Va? Man måste frigöra de ganska sett till uppgifterna, få poliser vi har, och så se till att använda dem till sånt som vi egentligen ska hålla på med. Mm. Då är det dags för nästa programpunkt, nämligen Fråga Leif. Stort tack alla ni som skickar in frågor. Vi ska börja här med en fråga ifrån Sofie. Med tanke på polismordet i Högdalen, som vi ju pratade om för ett par veckor sedan, så undrar hon om polisen inte har skottsäkra vindrutor på sina bilar. Ja, det finns inga skottsäkra vindrutor i princip, och det här tror jag inte, jag vet inte hur det var med den här bilen, men det var nog en vanlig vindruta, det är för att det var en Saab. Men det där med skottsäkra vindrutor, det är knepigt alltså. Så att, varför då? Ja, det är ju bara en fråga om vad du då väljer att skjuta med. Och det ska ju mycket till, men nej, det där var säkert en ganska, vad vindrutan beträffar, standardutrustad. Och så ser det ut idag också? Ja, det gör det i allt väsentligt. Ja, det finns ju några undantag. Man har fordon som används för transporter av statschefen och höga tjänstemän och politiker och sådär. Och där kan de ju vara utrustade på speciellt sätt med pansarplåt och skottsäkra vindrutor. Och så. Mm. Annars så är det väl i stort sett som vanliga fordon. Vi har en fråga från Marianne som skriver: vad tycker du om att polisen i Malmö försökte få bättre kontakt med medborgarna genom att servera dem korv? Ja, jag har inga synpunkter på det. Det kanske finns, med tanke på uppdraget och sådär, så kanske det finns andra sätt av mer långsiktig karaktär. De gjorde det i stadsdelen Seven förra veckan. Ja, vi får hoppas att det inte var fläskkorv då, för att man har ju en ganska stor muslimsk befolkning. De hade ju faktiskt halal-alternativ med sig. Ja, det var väl skönt att man hade beaktat den delen av problematiken. Men du gillar ju korv, Leif. Ja, vars. Men vi ska inte överdriva. Det är ju inte så att jag lever på det. Men som polisiärt instrument så tror jag att det har en marginell betydelse, om jag ska uttrycka mig vänligt. Och som anledning av det som vi talade om tidigare så är en fråga så här. Jag är lite orolig för min tonåring. Vad bör jag vara mest uppmärksam på, undrar en mamma. Ja, det vet jag faktiskt. Jag har glömt det. De är stora nu, mina tonåringar. Men om de kommer hem fulla så där flera dagar i veckan, det är väl inget bra. Eller? Det är sådana där så vanliga signaler. Jag får frågan ibland, hur ska man undvika att de blir kriminella? Då brukar jag säga så här, för det stämmer fortfarande, att de ska skaffa flickor. För att de har ju en hederlighetsnivå som vanliga tonårspojkar sällan är i närheten av. Det minskar ju också sannolikheten för att de ska bli generaldirektör och såna här saker. Så att det har ju dubbelt värde. Nej, jag har inga enkla råd i den delen. Det som förälder brukar man väl se sånt där. Alltså, men många föräldrar oroar sig nog i onödan, tror jag. För att det är mycket vanligt att vi hittar unga pojkar, speciellt i Stockholm, är var fjärde ung man. Före 20 års ålder, alltså vid fyllda 20 år, så finns han i polisens register. Men utav dem så kommer nästan alla att försvinna. Och det är enstaka besök som de har gjort där. Och det har varit stölder, skadegörelser, enklare saker. De självläker, kan man säga. Mm. Föräldrar pratar aldrig om det där med andra föräldrar, att just deras unge hamnade hos polisen. Så att de andra föräldrarna har ingen aning om hur vanligt det är. De inser inte att de tillhör en ganska stor grupp. Va? Och då finns det en risk för att man dramatiserar det där. Dramatisering av sånt där är kanske lika allvarligt som att man negligerar eller överser med det. Man måste hitta något vettigt mellanläge. Passa på att skicka dina frågor till Leif. Adressen finns på vår hemsida. Och nu ska vi gå på djupet när det gäller brottsplatsundersökningar. Vi har följt med Kustbevakningens dykteam en dag på jobbet.
Det här är en klassisk plats att gå till när man vill göra sig av med ett vapen när ett brott är begånget. Ungefär så här. Okej, då ska vi ha dagens övningsdyk då. Och det bygger idag på en sökövning efter ett dumpat vapen, en revolver, som vi ska söka efter idag. Och det vi gör nu är ett rekognoseringsdyk då. Dels för att se hur det ser ut, siktförhållanden, bottenförhållanden och om vi har massa skrot här under bron som kan äventyra säkerheten och hur vi senare ska lägga upp eventuellt sökmönster och så vidare. Vi hjälper tullen, vi hjälper polisen, vi hjälper Riksantikvarieämbetet och besiktiga gamla vrak. Vi hjälper SMHI och lite andra, Sjöfartsverket i vissa fall också. Vet du någonting om platsen du ska ner på nu då? Ja, under den här bron så ligger det ganska mycket byggnadsmaterial. Det kan vara byggmaterial från brokonstruktionen som ligger kvar på botten. Det kan vara vajrar, betongfundament, gamla fiskenät som har fastnat. Ja. Man får vara väldigt försiktig när man tar sig fram så man vet vad man har ovanför sig och vad man möter. Ja, det låter lite farligt nästan. Ja, det kan vara farligt. Det får man vara beredd på. Men man tänker ju på säkerhet först. Ja. Vi har ju alltid reservdykare när vi dyker så att man kan hjälpa kollegan som sitter fast i sådana fall. Hur vanligt är det att ni får uppdrag av polisen att just leta efter vapen? Det är lite svårt att säga. Det kan vara mellan 5 och 10 gånger per år som vi får göra sådana saker. Och hur ofta hittar ni något? Ja, förhoppningsvis de flesta gångerna. Inte alltid. Det finns ingen 100% garanti. Lycka till där nere nu då. Hur stor är chansen att han hittar vapnet? Det är svårt att säga. Det är ett vapen, det är inte så stort så att säga. Och det blir väldigt stora områden med tanke på att de ska ha slängt det från bron här. Och det är vittnesuppgifter och det kan skeka lite grann på vad de har uppgett och sådär. Så att sökområdet blir ju ganska stort. Ja. Det blir det. Det är ganska svårt. Och i det här fallet så kan vi inte använda oss då utav någon metalldetektor som vi kanske hade gjort om det inte hade varit så mycket skrot. Ja. Och det ökar ju upptäcktssannolikheten då om vi har en metalldetektor. Men det fungerar ju inte här eftersom den kommer ju pipa hela tiden med tanke på allt skrot som är där nere. Ja. Du hittar inget vapen där nere? Nej, inte än. Vi hoppas ju det. Sikten är faktiskt ganska bra. Det är 1,5 till 2 meter här på botten. Så jag hoppas på det. Får vi bara tid på så hittar vi en bra position för att det är svårt att söka på ett ungefär. Vi har ju Knutbymorden där hon flickan åkte ner och slängde pistolen från Ölandsbron. Och då tror jag att vi sökte i ungefär 2 veckor innan hon talade om på rätt ställe var hon hade slängt pistolen. Och då var även försvaret med sina röjdykare med och sökte och då hittade de den. Mm. Så det var en samarbete mellan försvarsmakten och oss. Det man ser på botten blir ju ganska litet så att säga. Ja. Så att, ju djupare man kommer, ju sämre sikt är, ju svårare blir det att hitta vapen. Vad är det för andra uppdrag ni får från polisen? Ja, det är ju bland annat att söka försvunna personer. Och det kan ju vara i samband med olyckor. Folk går och badar och simmar och sen så kommer de inte tillbaka. Folk som vill inte vara kvar hos oss längre, ta livet av sig. Och sen är det även mordfall. Jag har ju varit med och plockat upp folk som har suttit fastnajade i grindar till exempel. Och då är det självklart väldigt viktigt att få upp så mycket som man kan av de här bevismaterialen till polisen.
Har du hittat den? Har du hittat revolvern? Ja. Det är rätt uppe. Okej. Okay. Jättebra. Och vad är du på för djup nu då? 22 meter. 22 meter, ja. Okej. Okay. Men är det säkert att det är den? Nej, säkra kan vi inte vara, men det är väl mycket troligt. Ja, nu är jag på väg upp. Ja, uppfattat. Ja. Jag hinner med mig så tar du det. Alla våra dykare har en kriminalteknisk utbildning. Och det kan vara en anledning till att polisen använder antingen sina egna dykare eller oss. Titta. Och inte några andra för att säkerställa att det blir enligt de normerna och de reglerna de vill ha det. Det var ju rätt vapen också. Ja. Ja. Perfekt. Ja, att göra sig av med vapen och kasta det i sjön, hur vanligt är det egentligen? Ja, det händer ju hela tiden. Men det vanliga är faktiskt även vid grova brott att de har svårt att skiljas från sitt vapen så att de behåller det. Aha. Och det är ju bra. Och men, gömmer det någonstans ja, då? Ja, gömmer det någonstans. Ja, men om man gör sig av med vapen så är vatten ett vanligt alternativ. Sen kan man ju förstöra det på andra sätt också. Mm. Det mest eftersökta vapnet i Sverige är väl ändå... Ja, det är Palmevapnet naturligtvis. Ja. Den revolver som användes för att skjuta statsminister Olof Palme. Vi vet ju att det var en revolver. Det var en... Här har vi två. En revolver i kaliber 357 Magnum. Mm. Och vad betyder det då? Ja, det betyder att kulan som ligger där har en diameter på drygt 9 mm. 357 tusendels tum. Och det där uttrycket magnum betyder att krutladdningen bakom kulan är extra kraftig så att den går ut fort och slår hårt. Och man har dykt efter den här revolven åtskilliga gånger på många ställen. Och sen har man ju då funderat på sånt där som hur lång pipa hade den och så. Och ja, med den här med kort pipa tror jag att vi kan göra så där för att... Aha. Både de ballistiska egenskaperna hos, som man har säkrat på kulan plus vittnesiakttagelser talar för att det är en sån här 357 Magnum med lite längre pipa. Mm. Tror du att den ligger någonstans i något vattendrag? Nej, jag tror faktiskt att gärningsmannen har den kvar. Asså? Ja, jag tror det. Jag får för mig det. Jag tror att det finns ett moment av den där psykologiska karaktären väldigt svårt att skiljas från. Även om man borde slänga det kanske. Men är gärningsmannen i livet? Ja, det tror jag också. Varför skulle han vara död? För han är cirka 40 när det här händer. Idag är han nog en pigg och vältränad 65-åring till skillnad från jag själv exempelvis. Så om man hittar vapnet, har man löst mordet då? Ja, det är inte sagt. Men du har ju tagit ett jättekliv framåt naturligtvis. Problemet är att kulorna är från början inte i så bra skick. Så de kan, och sen blir de inte bättre av att de blir föremål för ytterligare tekniska undersökningar. Och ibland så är det då Kalle Klåfinger som har varit på dem. Så att de är inte idealiska, men det borde gå att kunna matcha de här en av de två kulorna från brottsplatsen till rätt vapen. Det borde funka. Ja. Mm. Borde funka. Ja, vi får sluta där vi började. Det är alltså på dagen 26 år sedan mordet på statsminister Olof Palme. Och när vi är tillbaka nästa vecka, då ska det handla om det så kallade kannibalmordet i Gävle. Vi ses då. Ha det så bra så länge. Hej då.